En resistansfri spole med en känd induktans 93 mH kopplas i serie med en ampermeter till en spänningskälla som ger en växelspänning på 24 volt och 50 hertz, vad visar ampermetern. Så jag har ritat kretsen till höger här. Ja, U här är ju en växelspänning. Den varierar 50 gånger per sekund, så vi kan inte rita ut någon riktning på strömmen I heller, utan den flyter fram och tillbaka. Och sen har vi spolen här med den kända induktansen. Det man behöver känna till i den här uppgiften, den är lätt egentligen. Men man måste ha begreppen klart för sig. Och här handlar det egentligen om effektivvärde, momentanvärde, toppvärde. Om man kan särskilja de begreppen, då är den här uppgiften rätt så enkel. Och utan att gå in på det allt för mycket i detalj, så toppvärdet, eftersom det är en sinusformad spänning, strömmen också, så har den ett toppvärde. Det är den högsta spänningen som den kan nå momentant. Och momentant, det betyder ju att vi avläser var någonstans på den här sinuskurvan som spänningen befinner sig vid en viss given tidpunkt. Det är det ena. Det andra är effektivvärdet. Det är en sorts likströmsmotsvarighet till spänning och ström, egentligen effekt, i en växelströmskrets. Så det vi söker här är att vi har ett en effektiv spänning här som ska vara 24 volt. Och vi söker effektivströmmen. Och om ni tittar på er formelsamling på sidan 42, jag skriver upp det här, sidan 42 i formelsamlingen, så står sambanden mellan effektivvärde och toppvärde. Jag har visat det på lektionen också, så det finns i lektionsanteckningarna. Men det vi söker är alltså effektivvärdet av strömmen, det som ampermetern här kommer att visa. Och den enligt formelsamlingen är då så kallat I-topp dividerat med roten av 2. Det finns ett samband mellan toppvärdena för ström och spänning i en krets med induktansbelastning. Det finns också på sidan 42 i formelsamlingen. Och den ser ut som att U-topp, alltså toppvärdet på spänningen, är samma sak som omega L, det där är vinkelfrekvens, gånger induktans, gånger toppvärdet för strömmen. Och ur det så kan vi lösa ut I-topp. Det här ger ju att I-topp är samma sak som U-topp, kallas det, genom omega L. Och det där kan vi nu ersätta i den här uttrycket för strömmen som vi vill ta reda på. Så det vi har här är ju då helt enkelt U-topp dividerat med omega L, och sen så har vi den här faktorn roten av 2 också. Nu har vi U-topp i vår formel. Det vill vi inte ha. Vi vet ju U, effektivvärdet av spänningen. Så vi får ersätta, eller vi får hitta sambandet mellan U-topp och U-effektiv. Och det är samma sak som för strömeffektiviteten. Alltså vi har helt enkelt att U-effektiv, det är U-topp dividerat med roten av 2. Så löser vi ut det så får vi att U-topp är samma sak som roten av 2 multiplicerat med effektiv spänning. Så då sätter vi in det här i vårt uttryck för strömmen. Och då får vi här roten av 2 multiplicerat med effektiv spänningen dividerat med omega L multiplicerat med 1 genom roten av 2. Roten av 2 försvinner, eller tar ut varandra. Det vi har kvar är att vi behöver ju använda frekvensen, och den här omega, som ser ut som ett W, men det är omega, det står också på sidan 42. Omega, jag skriver det här. Omega, det är 2πf. Det använder vi ju även i cirkulär centralrörelse. Så det är samma uttryck. Så vi ersätter det också. Då får vi U dividerat med 2πf multiplicerat med L. Här har vi nu ett uttryck för effektivströmmen. Alltså det som ampermetern kommer att visa. Och här stoppar vi in siffrorna. Det blir alltså 24 dividerat med 2π multiplicerat med 50 gånger. Det var milli där, så då är det 93 gånger 10 till minus 3 Henry.
Och räknar man ut det här så blir det ungefär 0,8 ampere effektiv ström. Ja.